Hej och välkomna in i köket. Idag ska vi baka julkolor. Min pojkvänns favorit, Mickes favorit alltså. Och det blir med chokladsmak. Så vi gillar det. Istället för kokböcker så kör vi min iPad. Jag trodde den skulle användas till mycket men inte när jag bakar. Men det kom vi på att det gick att ordna. Ska ni även få se hur de fungerar lite, men det tar vi senare sen. I något annat klipp. Och så har jag valt att lägga till appen Arlaköket. Och under favoriter har jag lagt till hemlagad kola. Som då är där vi ska baka. Ingredienserna här. Har redan mätt upp. Så som på riktig tv. För att det ska gå lite snabbare. Och under gör så här. Är instruktionerna hur vi ska lösa det idag. Och förhoppningsvis går det bra. Det är första gången jag gör kola. Så vi får se. Så, då ska vi börja med den första ingrediensen. Och det är smör. Nu ska vi låta det smälta i kastrullen. Det är bäst om man inte har så varm kastrull. Som jag har. Men, det smälter snabbt då. Nästa ingrediens, vaniljsocker. Och i mitt kök så är det helst hemmagjort. Vilket det här är. Och som alla tv-kockar, förberett. Så en tesked där. Tre deciliter socker. Inte hemmagjort. Och lika bra ändå ibland. Fortsätter med grädde. Jag använder laktosfritt i och med att Micke har ett problem med laktos. Och i och med att hans favoritgodis så vill jag att han skulle kunna trycka i sig godiset självklart. Och äta massor. Så kör jag laktosfritt hela vägen. Och slutligen så har jag sirapen. Vanlig ljus sirap, vända sig lite. Och då ska det här stå i ungefär 15 minuter. Då kommer jag röra om lite då och då. Och glöm inte bort att röra om under de här 15 minuterna. Vi vill ju inte att det ska bränna fast. Oj, jag kanske borde vara där inne. Så, och som alla andra tv-kockar så har jag förberett. Nej, fan, det var inte pepparkaka jag skulle baka. Ja, men de får kameramannen ta. Tillbaks till det andra. Nu ska vi sluta vara roliga och vara lite seriösa. Dags för ett kulprov. Kul va? Så, då har vi låtit kolan stå och svalna lite. Ungefär 10-15 minuter. Och nu har vi skärt upp kolorna. Det gäller att inte låta kolorna vara ute för länge. För då blir det väldigt hårt, men inte för kort tid. För att då är det väldigt segt och svårt, så får jag skära upp det istället då. Och nu har vi skärt upp bitar. På papperna också då. För att kunna linda in. Och det beror självklart på hur ni vill att det ska se ut. Om ni vill snurra i ändarna eller om ni bara vill göra så här som jag gör. Trycker ihop. I och med att kolan är så klibbig så håller den fast pappret. Och här har vi då resultatet.
En väldigt god cola som uppskattas. För både jag och Micke, jag har inte kunnat låta bli att tjuväta den sen vi tog in den. Så jag rekommenderar den starkt och vi kommer fortsätta göra den varje jul nu framöver. Tack och hej!